Idag skulle vi följa med flickorna till skolan. Och vi hade pratat med och frågat Mr. John, Major John, Johnny Boy, om det. Men som vanligt så blev det lite misunderstanding, eller som vi brukar säga, communication problem. Så att det blev inte riktigt som jag hade tänkt, utan istället fick jag komma till rektorn som skulle visa upp hela skolan och tog oss runt till alla klasser där vi skulle ge några välvalda ord till alla studenter som satt och gjorde sin stora examensarbete, kanske. Perfekt timer. I alla fall. Jo, och sen blev det missförstånd. Hon trodde att jag jobbade med poliobarn i Sverige, vilket jag inte gör. Gjorde. Och därför så skulle hon visa upp varje poliobarn och säga hur sjuk den var. Och så skulle hon också visa alla smarta i klassen. Den smartaste i varje klass. Det måste leva. Det var det.